och ting då. Här har vi släktträdsproblematiken då, och det är ju då att Wikipedia i sin artikel på gubben här visar barnet. Man alltså, här borta. Det här är alltså commons där man laddar upp bilder, och här kan man, har jag då lagt in en mall som säger att visa med den här mallen det där gubben med den här titeln och så många. Nu har jag inte lagt in barna än, men det kanske kommer under dagen. Så då ser man att den gubben har ett barn och ett till barn, och det barnet är då en egen riksdagsgubbe. Hon är då gift med en annan. Så går vi och tittar på Wikipedia. Och här kan vi, har vi en ytterligare en grej då. Det är att nu är inte mallen inlagd, men jag har då i klickat att jag, om ingen mall, faktamall.vd heter den här, va, då visar den upp det. Så det kan jag också vara. Så här står ingen mall. Och nu vet jag inte hur fighterna går på Wikipedia, men jag tror det är okej att lägga in mall nu då. Men man orkar inte hålla på och slåss med folk. Det är liksom evighetsgrejer. Och så, vad man kan göra då, det är att man är inloggad på sitt konto. Här är den som har gett upp, det är jag. Och så kan man då säga att, nej, man kan säga, nej, man kan säga här kanske. Preferences. Och då kan man gå in och klicka i. Gadgets. Då finns det en gadget som säger att har artikeln inte en faktamall, så gör en sån om det inte finns. Ja, det finns hur mycket grejer som helst här, va. Det här är ju typiskt wiki-världen då, att någon tycker det är bra, 92% tycker det är dåligt. Här har vi, lägg till faktamall om det inte redan finns. Så då betyder det att går vi till herr Ivarsson här, så får jag den mallen då. Men den finns inte. Och det positiva med att få mallen är väl då att då ser jag saker och ting. Det negativa här då är att Kristin Ivarsson har ju då en make. Och där har man nu inte en koppling till Wikidata för att klicka sig vidare, utan då måste man klicka här och sen ner Wikidata och klicka vidare. Här ser vi dock att det finns en källa på det här, och det är ju då Svensk Porträttarkivs inskanning. Och där skulle vi kunna även ha, och då är det här Ivarssons artikel, och där skulle vi då kunna även kunna ha artikeln hos Kristins gubbe. Så går vi över till gubben, och då är det så böket. Alltså, tittar vi på där bildmallen är, de har ju gjort, tycker jag, snyggare lösning. Så där kan man då se att hon finns, men att hon inte har en. Och i det här fallet, nu är vi på Commons, då har hon ingen eget Commons-bibliotek. Den här är fetstil, det är för att jag är på den. Här är sonen. Och han har ingen sån här mall inlagd, så, men sonen har ett Wiki Commons. Och här kan vi då se att Kristin har inte, men pappa har. Går vi ner och tittar på Kristin, så kan vi då se att Kristin har en make. Och den maken får vi se då, vad har han? Nu är jag här nere, jag har lite specialanpassningar så att jag kan dra in grejer här, va? Så skulle den här bilden inte ha funnits, så kunde jag dra in den här och så säga vilken ställe den ska hamna på. Jag tror allt det här är ifyllt nu då. Men här kan vi då se att här kommer det upp. Så mallen finns då i artikeln. Och när jag går ut här då visas mallen bara för att mallen redan är inlagd. Och här har vi då att här kan man då se att maka är inte klickbart. Men vi har då 642 som referenser. Så vi har den, och det här är Gyllensvärd och det här är Ivarsson, så det är två olika artiklar, och vi har även
6-4-2 och jag tror vi har även 3 skulle vara med, men då visar man ju bara upp 3 stycken referenser, för det är någon som har tyckt det då. Så då betyder det att han är gift med Kristin syns här. Och här heter hon Kristin Ivarsson. Det här är ju lite kul. Här borta i 1880 då har hon icke, då heter hon Kristina Karlsdotter. Så det kanske var någonstans där namnreformen ramlade in då. Men vi kan se att hon är född i Ränneslöv. Och här har vi också annat problem då med Riksarkivet. Jag har tagit kontakt med dem för 4-5 år sedan att deras, de kör ju text, inte strings utan things. Och jag har en projektkyrkogård där jag lägger upp allt sånt här elände. Det jag kanske skulle lägga upp. Så här vet vi ju inte vad det är för Ränneslöv här. De har, alltså vi i Wikidata har ju då en koppling till Ränneslöv för Kristin. Så går vi ner här och tittar på Kristin. Nu kan jag, samma sak här kan jag inte klicka mig ner. Utan då får jag gå dit och så får jag gå till Kristin. Och det finns en allergi emot Wikivärlden. Men här har vi då att hon är då född i Ränneslöv. Och då har vi tvåkammarriksdagen och vi har folkräkningar som det är. Och på Ränneslövs församling så har vi då kopplingen till NAD. Så den har vi gått igenom och lagt in för alla. Den här. Vi har pratat med Riksarkivet. Ska ni inte ha koordinater och sånt? Och nu tror inte jag att jag har prenumeration på Arkivdigital längre. Men de pratade jag om på samma tid. Det här var 1988 eller 2018 eller sånt där. Och då sa de, ja men vi tar ett möte nästa vecka. Så jag åkte för egna pengar ner till Skövde, satt med dem och visade dem hur man ska göra. Det kan vara så att jag fortfarande har grej. Så vad vi gjorde då, det är kartsök församlingar. Så alla deras församlingar som de har, hade de då NAD på. Så då sa jag till dem, hämta ifrån Wikidata koordinat på NADen. Så kan ju ni göra en karta. Och det gjorde de och det tog väl en vecka eller två. Pratade även med Family Search. Jag kanske ska se om jag kan visa det här. För de gjorde jäkligt. De gjorde, eller det var jag som gjorde. Så då hade jag ett diskussion. Och jag träffade även då Riksarkivet. Men det går inte att prata med dem. Jag tror jag pratat 10 gånger med det. En kille kom ju nu ifrån Wikimedia Sverige, men han är väl mer en museiman och lite trött än levererar då, tyvärr då. Det är liksom att man felrapporterar på GitHub. Är du rapporterar på fel sida så går man till rätt sida och så får man inget svar. Jag har dragit 2-3 veckor nu, har det inte hänt något. Nu ska vi se här. Speak with Archive Digital. Så det här är när det börjar då. Så det började 2018. Så då var jag på släktforskarmässan i Skövde tror jag. Och pratade med Arkiv Digital. Pratade med Family Search. Och pratade med Riksarkivet. Riksarkivet är liksom helt dött. Sen Family Search så var det lite dialog. Nu ska vi se om vi hittar den. Swedish History Map, möte. Pom, pom, pom. Då var det lite dialog. Proof of concept, kan det vara den som är rätt? Ja, här har vi hur man hämtar ut. Det här är också ganska intressant. Så här har jag ju då gjort hur man hämtar ut med Wikidata text. Och det går, då går det ju också att köra API så man får
text extract. Så du får, här hämtar jag då, se om det här funkar. Jo, det gör det väl. Här hämtar jag 10 tecken. Här kan, och då, så här hämtar jag 100 tecken. Så det är också ett coolt sätt, va? Så då skulle man kunna ha, visa upp i ert GUI att man pekar på artikeln. Och ha samma som. Och då använder de i det här fallet då page ID. Men det jag gjorde här så sa titel. Så titeln är ju sämre än Wikidata-numret. Men här gjorde jag då alltså hämta 100 tecken från den artikeln som är... har det där. Här sa jag 1000 men då fick jag inte mer. Jag vet inte vad begränsningen är. Så det var ju den grejen. Ska vi se om man kan hitta Family Search. För det jag gjorde med Family Search som är supercoolt. Fattar inte varför det inte syns. Det är att vi studsar på Wikidata. Sen heter, jag använder då ett verktyg som heter Hub. Och det är jag som har skrivit det, så det måste ju vara så här. Här kanske jag har det. Nej, men det här är, förklarar vad jag tycker Riksarkivet borde göra. Men det var ju ingen reaktion. Va? Nu ska vi se. Och där är det så att det jag säger här till Riksarkivet. Ni har ju NAD-numret för kyrkböckerna. Då kan man alltså använda NAD-numret för att hoppa till OpenStreetMap. Eller Wikipedia-artikeln. Och förut fanns då Regina. Som jag tror har dött. Eller så är det lite beroende på webbläsaren. Det dör alltid för mig. Där kan man då hoppa dit också. Och då har vi i Reginas unika nummer. Regina har väl lite knäppt. För de har gjort så att de har hittat på egna nummer. När en församling ligger över en gräns tror jag på ett län eller vad det var. Då delar de upp den. Tanken var ju att Riksarkivet och Regina skulle ha samma nummer för sina församlingar. Och det hade de då. Men sen började Riksarkivet tycka att vi lägger på 3 siffror för att få det unikt historiskt. Och sen börjar Regina komma på den här fantastiska idén att en församling som sträcker sig över 2 län eller vad det nu var, då delar vi på dem. Så det vart ganska snabbt om jag fattar rätt gegga. Men jag tror några människor sitter och gör det här rätt. Ska vi se om vi hittar hubben här. Och där har vi det. Nej, det är en bild bara. Vad elak jag är då. Åh. Där, bom, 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 bom. Create a profile på Wikipedia. Här har vi exempel på hubbtoolen. Så här har vi nadden och kör jag då in en skickar jag till den. Så där, så hoppar den alltså till defaulten. Så 5324 är nadd. Då hoppar den till svenska Wikipedia när jag säger språk så. Så säger jag språk EN
så kom jag väl till Bureå församlingen. Då fanns inte den på engelska. Nej, det fanns bara på Siberia. Så det är väl förklara. Och sen kan jag väl skriva, om jag kommer ihåg rätt, så kan jag skriva. Så det här använder jag själv när jag kör lite konsolidering. Då får jag JSON tillbaka och det här kan man ju då parsa mycket lättare, va? Så då säger vi att vi har gått in och ropat med det ID:t här. Och här vore det kul då att sätta upp egna ID:n. För om det nu blir Libris eller vad det blir, så man kan hoppa via dem. Sen skulle man ju vilja ha då om de här ID:na nu blir det unika per gubbe eller någonting, va? Så kan man hoppa till böckerna de har skrivit eller omnämns i och så vidare. Ja. Men det krävs ju lite dialog. Ja, så här funkar detta. Nu tror jag att jag berättar allt som jag ska. Men det jag gjorde då för de här hubbmänniskorna, eller för de här Family Search, det var att vi bara gick in och ändrade en mall. Och det var ju ganska coolt. Här har vi den. Så det jag gjorde då, det är, och det kanske går att hoppa dit. Jo, här är det. Jag är väl användare hos dem. Och så gjorde jag, ändrade jag deras mall. Så mallen som jag har ändrat på, det är, en mall är ju då alltså så här, don't repeat yourself. Så då säger man, det här är mallen, och så skickar man in NADREF här. Och det fanns redan, så det betyder att mallen var redan förberedd, kan man säga. Och tittar vi på den, så är det där mallen, och den har nog jag skrivit då. Jo, och då har jag skrivit till de här raderna. Så de hade redan visat upp nadden, men då sa jag, visa upp nadden och hoppa till 5324, så det är nationalarkivet. Visa upp mallen och hoppa till svenska. Visa upp mallen och hoppa till 778 som är dåligt då. Det är SCBs Regina. Visa upp mallen och gå till P625. Och då ser P625, det är koordinater. Och sen hoppar man vidare till OpenStreetMap som är defaultvisare för den. Och sen även bygdeband hade vi. Det var ju coolt som fan. Så bygdeband har vi någon typ av koppling till. Så om vi går och tittar på Valdemarsvik här då. Är det deras beskrivning av Valdemarsvik. Och här nere ligger mallen då. Så de tagit bort bygdeband. Eller vi kanske aldrig la in den. Så dumt var det. Men vi kan i alla fall hoppa till. Här var NADREF-koden. Så här slutade mallen förut. Och så la vi på de här grejerna. Så då kan man alltså hoppa med NAD-numret. Och komma till koordinaten. Och där ligger då koordinaten på kyrka. Och det som har hänt sedan 2000 miljarder år sedan, det var att folk började lägga på koppling tillbaka. Här har de inte gjort det, så då kan jag väl göra det då. Så det här är då alltså Valdemarsviks kyrka. Och då är det då att jag gör så här. Där är den kyrkan. Så då är den här kyrkan, det är alltså Q78, och vi har en jättelång diskussion nu om vad som är bra eller dåligt att ha som grejer. Och här kan vi se att här finns den här kyrkan med i Knowledge Graph Indicator, så det är i det kunskapsgrafen då. Men nu säger vi här att OSM-objektet för den här är det där. Och då, sen ska vi då peka tillbaka ifrån det här. Och det här tror jag är ett bra mönster. Det gör ju saker upptäckbara. Så då kan vi peka tillbaka till Wikidata. För Wikidata finns det som en tagg i det hela. Det jag tycker att som saknas här, det är ju att jag ska inte ta hela den resonemanget här. Det är
det finns inte skos, alltså det här att man beskriver hur kunskap emellan olika domäner refererar varandra. Är det samma sak eller inte? Här har jag förespråkat något som jag inte gör längre, och det är att Valdemarsviks kyrka, det har vi en Wikipedia-artikel om, men går man till bort till RAE så är kyrkan uppdelad i anläggning som är alla kyrkobyggnader, men där är det tveksamt om kyrkogården ingår eller inte. Jag tror inte de har tänkt till där. Det jag skulle vilja se, det är att det här är väl Valdemarsviks kyrka, då kan det vara både med begravningsplats och inte, va? Och där har vi sagt någonting att det ingår begravningsplats eller inte. Nu gjorde jag massvis med objekt här för alla begravningsplatser. Då kan man ju säga, det finns en egenskap som heter kopplad. Så kopplad till betyder att vi går och kopplar kyrkogården till det här. Och då ska vi ha en bild på kyrkogården och så vidare. Och då har jag en feature här som säger att är den kopplad så är den även reversibel, så att säga. Och går vi, då har jag tänkt till så här. Rätt eller fel, det är att den här som har då en bild. Har vi ingen bättre bild på kyrkogården så är kyrkan bra. Så då kopierar jag över den. Och sen så säger jag att vi går bort och tittar. Vad finns det för bilder? Oftast finns det flygfoton faktiskt. Inte i det här fallet. Men vi kan ju se här vilken bild som kanske visar en liten grav i alla fall. Så kan man ju ta den som föredragen. Det här skulle ju kunna vara ett flygfoto om man är bild i tanken. Det var inte mycket gravar vi ser här. Är det på baksidan bara? Nej, det är ingen som har lyckats få in en grav. Det var klantigt. Men det vi ser är i alla fall att Wikidata-objektet här har vi då. Och då gör vi så att vi kopplar det via den. Vi har kunskapsgrafen här. Och sen så är det ofta så att Wikipedia... Wikimap har lyckats fått, nej, Google Map har lyckats fått kyrkan. Utmärkt, för de försöker ju få folk att hjälpa till. Och då kan vi se här att den syns inte för mig. När jag zoomar in syns den. Och då kan jag klicka på den och då får jag upp den här lilla infoboxen. Till vänster, nu är datorn trygg. Och då har jag en plugin här som går och läser ut Wikimap-idet ur den där. Och då gäller det att hitta då vem är... Och då får man skriva om den, så hittar man Valdemars kyrka. Och då säger jag, tryck ner Google Map-id som en egenskap till det här. Så då får vi alltså koppling mellan OpenStreetMap, Wikidata och Google Map. Och då kan man ju fråga så här, finns kyrkogård verkligen här? Jag är inte alls säker på hur, för de här kyrkogårdarna har jag fått från Släktforskarförbundet och jag tror inte de är liksom... Det här har de inte varit och filma gatorna heller. Det var ju klantigt. Oftast brukar det... Har de inte åkt bil här? Där har de åkt bil. Kan man se härifrån kanske? Åker de inte förbi kyrkan? Där har vi den. Ja, det verkar inte vara så mycket kyrkogård här.
Spännande. Och då kan man ju fråga sig, är det, de har lagt koordinaten då på det hela. Så nu är vi i på kyrkan och så går vi in och kollar på vad som har hänt. Och då kan vi se att det finns en customary, det finns ett OSM-objekt. Och här har vi det här problemet att den, här har jag slagit ihop dem, vilket jag tror jag gjort dumt. Eller så är det bara att gilla läget. Då har vi den som slutar på då 65. Det är alltså byggnadspresentationen av kyrkan. Så då skulle jag kunna säga att det där är goes same as. Same as betyder ju semantiskt att alla mina egenskaper jag har på objekt A ska kunna finnas på objekt 2. Exakt träff ska det vara. Här har vi alltså regler i den här så att man använder rätt och det är enormt bra. Allting är öppet och allting går att göra, men då sätter man upp regler att det här borde vara. Tittar vi på den däremot, 98. Så är sidan borttagen. Ja, spännande. Och då har vi så bra här att vi kan då skriva skäl för lägre rang. Och då säger jag länkröta. Och sen så tar vi ner den. Men då har vi kvar ändå. Men gör man en vanlig sparkel så är det den man hämtar. Och det här duger ju. Men det jag hade hoppats få här som jag tror jag har på den där. Nu ska vi se. Ta bort den. Ta bort den. Och där har vi 65. Består av ingår i. Och då har, de ingår då i den här. Det kan ju vara så att man börjar tänka om. Så anläggningen heter då Griftegården. Och då borde de vara tydliga och säga, vad är det här? Det här är kyrka och begravningsplats. Så deras objekt är då både fysisk kyrka, alla byggnader tror jag, och kyrkogården. Och det är där man borde vara tydlig då. Så våra kyrka här är inkopierad. Här har vi slagit ihop dem, eller det är säkert jag som har gjort det. Och nu börjar det kännas dumt att jag ville göra. Men jag hade, min tanke var att vi kommer aldrig att skriva om något mer än kyrkan på Wikipedia. Men nu har det blivit så att vi lägger till begravningsplatserna. Och begravningsplatsen lägger jag till då som kopplad. Och egentligen kanske det ska vara ingår i det, va? Om man ska vara semantiskt korrekt. Men de här striderna orkar man ju inte ta på Wikipedia och Wikidata. Dels har man oftast ingen att prata med. Och sen så här, har delar från byggnad. Och där skulle det kunna vara har delar från byggnad och kyrkogård. Om det ska vara korrekt. Och sen har vi kopplat till här. Och så säger man, gjorde de, det häller de in för 1000 år sedan tror jag. Så kan man säga att det här är en kyrka med begravningsplats då. Så här ser vi kopplat till den här. Och eftersom jag gjorde den här, körde den här consistency, så får jag ju hit den här, va. Nu har vi ingen bättre bild än den. Vi har gravstensinventeringen här. Och då, de litar jag inte alls på då det gäller hur exakt de pekar i sina bilder. Jag tror de pekar på kyrkan. Det intressanta här är att de har gravar kopplat till, så det har ju även hembygdsföreningar, va? Så då skulle man ju vilja få in dem. Jag har inte orkat ta den diskussionen. Och sen har vi då Find the Grave som jag håller på att koppla ihop då. Och sen har vi flygbilder, och tar de en flygbild på kyrkan så funkar ju den även på kyrkogården ofta, som de ligger bredvid varandra. Så det är ju ganska spännande. Så det här är lite semantisk spännande grejer, men det finns ingen att prata med. Så då gör ju det hela mindre spännande. Så nu ska vi försöka koppla det där till så att det blir synbart borta i, vad heter det? Kan man göra det mindre? Där.
Så det blir synbart borta i OpenStreetMap. Problemet med OpenStreetMap är då att här tror jag inte är någon problem, men tittar vi på kyrkan så är det ibland en punkt och ibland en nod. Här ligger faktiskt inte kyrkan bredvid. Spännande. Så då ska det inte vara kopplat. Ja, men det förklarar ju allting. Då är det ingen bild som passar. Då får vi strunta i bilden. Och nu går vi och säger, och sen är frågan vad betyder koppla? Betyder att de ligger gräns till gräns? Det skulle väl en fundamentalist säga, eller att det är 100 meter eller någonting. Men här, nu har vi fått den kopplad till Wikidata. Puff. Och det Wikidata har då smygits in, för det var miljarder människor som var fundamentalister och sa att vi ska inte länka till byggnader. Där har vi gravfältet. Vi ska inte länka till OpenStreetMap, för de kan ändras. Är till exempel en byggnad bara en punkt och sen blir det en yta, då gör man om, då får en nytt ID, va. Så här har vi den här, och då så säger vi att den, då tar vi bort den där, tycker jag, för kyrkan. Då får de vara utan bild idag. Kyrkan är ingen bra visning för koordinater på Valma kyrka, och vi säger att den har ingen närkoppling, men vi säger att den har en OpenStreetMaps grej här då. På gott och ont. Så ska vi ta bort och rensa bort den där också. Plats, tjong. Sen brukar jag lägga på även referens då till webbsida. Och ibland dyker de upp i artikeln då, i Wikipedia. Svenska kyrkan Vandrarsvik. Det är väl en bra sida. Och säga att det här beskriver deras kyrka. Det finns säkert bättre, men... Så, och så ska man ha kyrkogård då. Här står det nog intressant. På Valdemarsviks kyrka ligger Nygrenska kapell. Så det finns ett kapell då. Så det skulle man ju kunna säga var kopplat då. Och det här är då en mindre auktoritiv grej säkert. Och vi kan se om det här gravskötsel, det var inte så mycket om kyrkogården eller... Ja, det finns inte. Så då skippar vi det. Så nu har vi då ett objekt här. Vi har ett litet problem med en länkröta, och den här går då ett exakt träff till byggnad. Om det nu är exakt, för det här är ju både kyrka och anläggningar. Så det kan jag fånga. Vi har inte att det fysiskt ligger bredvid kyrkogården som jag hade trott då. Vi har en knowledge graph ID, vi har ett map ID, vi har ett OSM-objekt. Och så har vi de här två då. Och så har vi nu officiell grej. Och sen har vi artikeln. Och jag har nu då en plugin så jag kan bara dra ner grejer då. Och här kan det ju vara så att den här verkar ju vara en genomarbetad artikel. Så Kyrkogårdsgatan där.
Här har vi kyrkogårdsinventeringen. Här är någon som har tänkt till. Vad sa de? 22. Ja, där. Och då tyckte de att det här var en bra kyrkogård. Där har vi den. Här är egentligen begravgården. Den ligger 500 meter från kyrkan. Och nu är det här. Det här kan man hålla på i 1000 år då. Och då tyckte 500 meter, då är det väl inte rätt. Här beskrivs ju faktiskt rätt mycket. Och då, här helst skulle man ju vilja haft det här som en persistent identifierare, själva beskrivningen då. Oj, vad det beskrivs. Eller, ja. Här kan det ju finnas dokument, ja. Kyrkogård, där finns faktiskt en rapport. Och då är det här frågan, har det här ett RAA-nummer eller inte? Och det brukar vara ett väldigt letande för att förstå. Men den här kan vi ju slänga in. Ja, jag stänger ner inspelningen.